får nu välkomna Kristoff och hej! Ja. Vem har vi här? Det här är Muskot. Tjenare Muskot. Som är 3,5 år. Akta örat. Nej, det är inget problem just nu. Nej. Men precis som ni hintade så är det här en allergisk hund. Och det som händer om han skulle äta fläsk, det är att då får han öroninflammation. Oj. Och då kan man tänka så här, nej det inte är. Det är snarare tvärtom. Man har liksom alltid tänkt att öroninflammation, så behandlar man den. Och så kommer de tillbaka och tillbaka och tillbaka. Och så liksom, man har alltid öroninflammation, den där hunden. Och så har man inte tänkt på att det finns en underliggande orsak. Och det är ofta det man glömmer bort. Att väldigt ofta så finns det en underliggande orsak. Det kan vara parasiter i öronen. Det kan vara en allergi. Det kan vara att de har hårväxt in i öronen. Pudlar till exempel och andra raser där det växer väldigt mycket päls in i öronen. Måste man plocka där och gå in och plocka bort de här håren. För annars blir det ju varmt och fuktigt där inne. Och allergin gör ju att det är ett hudproblem. Det är ju hud som växer in i örat. Gör ju att den här huden inte mår så bra. Och då är det ju jättelätt för bakterier och annat att växa där. Det är så det är. Ska jag ta hand om det om du ska peka? Om du vill så kan du göra det. Hundöron, jag lånade faktiskt Dr. Mikaels människoöra här. Och då ser man att människoöra går ju rakt in. Mm. Så det är väldigt lätt för luft att komma in. Medan ett hundöra ser mer ut som ett L. Ser ni det? Mm. Det är liksom, och har man då dessutom ett hängande öron på det här, så är det inte så lätt för luften att komma in där. Utan däremot så är det ju väldigt bra för värme, fukt och lite döda hudceller. Det är ju perfekt för svamp och bakterier. Men just för när en hund med öroninflammation kommer till veterinären, så är det jätteviktigt att man undersöker hela hunden just och se. Har den små plitor, kanske i ljumskarna, som kan tyda på att det faktiskt är någonting underliggande. Sen kan de ju få öroninflammation av att de har badat mycket och fått vatten in i öronen eller så. Jag blir väldigt kär i Muskot. Jag känner det att det här är han min väldigt hund, god nästan. Hund. Men som sagt, vad händer då när de får en öroninflammation? Jo, det som händer är att det börjar växa saker där inne som inte ska växa. Ett friskt hundöra, där förökar det sig inte någonting. Och ett friskt öra ska se ut så här. Det ska vara håll rosa. Stöd, så vi får en kamera. Ja. Det ska vara rosa. Ja. Vi där har vi där. Det. Mm. Så ja, rosa. Och så ska det inte lukta något. Mm. Vill ni lukta? Nej. Jo då, för hundöron kan man ju tycka att det luktar öra. Mm. Luktar det illa, då är det någonting som inte är bra där. Mm. Och då kan det vara så att det är ständig växt av svamp till exempel. Gästsvampar. Så det ska inte lukta. Det ska inte vara smutsigt. Det ska inte se brunt ut där inne. Är det, då ska man göra rent öronen. Rätt regelbundet. För då kan det vara att man har hängande öron. Och då är det lättare för de här att växa till. Och vad till. Använder man då? Tops och grejer. Och då, ja, man ska aldrig stoppa in något som mindre än armbågen, brukar man säga. Man ska aldrig stoppa in något som man inte, så att man inte ser vad man gör. Utan det, anledningen till att jag har topsen, det är för att du häller i någon form av öronrengöring. Det finns jättemånga olika att välja på. Jag tog med ett gäng här. De flesta funkar bra. Du häller i det. Och sen så har... Så rakt in i örat? Precis. Eller på en och sen så tar man tag i... Om du känner på precis under örat, så känner du att det är som en duschslang. Mm. Ungefär. Det är hörselgången. Där, så du häller i, masserar hörselgången, den här duschslangen som är precis under örat. Mm. Ordentligt, kanske en hel minut. Och sen går ni ut en promenad, så får hunden skaka ur sig det här ordentligt. Sen när ni kommer in, då kommer ytterörat vara fullt med smuts. Och då använder man de här och gör rent... Så att men inte varför blir liggande har du tops där. Med det? Tops för krumelurerna. Ja, precis. Det rent, ja. Mm. De här ska inte ner i örat. Det är inte det de är till för. Mm. De här är för att rensa rent ordentligt. Och så långt du kan se. Mm. Och gör man det på vissa av de här hängande öronen en gång i månaden eller en gång i veckan, så kan, som ofta har bildar sådana här brunt äckelpeck, då kan man hålla öroninflammationerna borta. Hundar är ju ofta förtjusta i när man liksom gullar så här. Ja. Men om de inte gillar det, är det en signal? Då kan det vara, då tycker jag man ska lukta, känna, gör det ont, är det rött? Finns det plitor på insidan här? Så det ska man absolut kolla på. Symptomen är ju kliar sig, skakar på huvudet eller går så här, gör de ibland. Mm. De har huvudet på sned och då håller de ner det sjuka örat. Och vad gör vi som veterinär då? Först så går vi ner och tittar då. Finns det någonting där? Har ramlat ner ett gräsfrö eller någon främmande kropp? Då ska man ju ta bort den, för det kan ju irritera. Finns det parasiter? Sen så använder vi faktiskt en topp som går ner och så tar vi ett prov. Och bara för veterinär? Ja, veterinär kan göra, för då gör vi det ofta med otoskopet också. Och så rullar vi ut det och så tittar vi. Är det bakterier eller är det svamp?
väldigt ofta är det bara svamp. Och då är det rätt onödigt att skriva ut antibiotika. Mm. Eftersom det är inga bakterier, vi ska försöka hålla tillbaka med antibiotikan. Utan då är det viktigt att få bort svampen och få en bättre miljö i örat. Luftigare, renare, ta bort gammalt smuts. Mm. Är det bakterier däremot, går man vidare och tar en odling. För det är viktigt att se sen vad det här är för bakterier. Så att man väljer rätt antibiotika. Och så att det inte blir en kronisk öroninflammation. Mm. Får hunden en kronisk öroninflammation som är så här självunderhållande, då får de ju till slut ärrbildning, stenos kallas det. Det är när örat blir hårt, broskomvandlat, trångt. Och då blir det bara värre och värre. Och på vissa stackars hundar så måste man faktiskt operera bort hela örat. Oj. Och då opererar man inte bara bort, då opererar man oftast inte bort öronlappen. För det ser rätt fullt ut. Utan det man gör, det är att operera bort hela den här inre delen. Men hundar badar kanske inte jättemycket på vintern, men nej, det här sommarbadandet då, hur ska man ställa sig? Precis, det är ofta då. Och då är det viktigt att, särskilt på en sån här hund, torka ur ordentligt. Ta en ordentlig bomullstuss och torka ur. Skölj också, så att det inte är saltvatten som ligger där inne. För det kan absolut öka benägenheten. Och som jag sa, kroniska öroninflammationer, det blir ju lättare för varje gång. För att örat blir ju lite äromvandlat efter varje sån här öroninflammation. Vilket gör att det blir lättare för den att få. Och det värsta är att sen på äldre dagar så kan de få balansproblem och så. För att de har haft återkommande öroninflammationer. Och hörselproblem får ju hundarna också. Hörselproblem, precis. För att det kan ju växa igen helt. Och trumhinnan kan bli så skadad så att då hör de inte längre. Och där, ibland låtsas de ju inte höra. Men de här raserna när man drar då... Ja, det kan ju kännas ett visst motstånd från att dra, men det är ingen fara, va? Nej, man ska ju inte ta alla hår samtidigt och dra, utan man kan småplocka så här. Så kan man ju göra kan det man då och då. Kan man använda en sån här manlig liten... Klippa dem. Näshårsklippare. Jag tror att det bara irriterar att, att det sen när de växer ut igen. Så, här. Så att jag brukar rekommendera att jag brukar ta med fingrarna bara och rycka. Vissa tar med piang, men då ska man vara väldigt, väldigt försiktig. Får katter öroninflammation? Det är väldigt, väldigt sällsynt. Om katter får en öroninflammation, vilket händer, då är det oftast att det kan växa en polyp där nere. Katter har tendens till att bilda polyper i örat, eller innerörat, näsan och svalget. Och då kan det växa och då blir det ju instängt och då blir det precis så här, då rinner det var. Mm. Och då brukar det lukta från örat. Så att är det på en katt, då är det väldigt allvarligt. Då brukar man ju ofta få gå in och så att de här parabolkatterna som jag har då, det är ganska bra för örat. Det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Och just de här luftiga stående öronen är ju väldigt bra för miljön där inne. För att, stående öron. Ja, men luften gör ju att det här inte växer till då. I värsta fall, om det rinner så här ur örat och är riktigt rejält och har gått in i mellanörat, då får man ju till och med gå, då räcker det ju inte med örondroppar bara, utan då får man ju gå in och ge antibiotikakur helt enkelt. Och som sagt, jätteviktigt att gå på återbesöken, för det kan kännas fånigt när man tycker att men nu är örat bra, men det är viktigt att se att det är borta så att det inte blir den här kroniska istället, att man tycker det ser bra ut och så finns det ändå bakterier kvar som växer och kan krypa in djupare. Mycket trevlig hund Muskot här. Ja, han har väldigt... kvartat till här nu på. Ja, väldigt lugn och trevlig. Ja. Nu har jag gjort mycket jobb. Jag blev så oerhört förtjust, verkligen. Ja. Ögonkontakt och uppskattar lite trevliga Muskot, ord. Muskot, kan du inte komma tillbaka? Jo, Muskot, se till att han gör det. Jag tycker namnet möjligen är lite tveksamt. Tack snälla, Kristoff. Tack så mycket.